pappa, jag vet vad jag kommer göra. Pappa, jag kommer kasta det här på väg. Nej, gör inte. Ta din skoter så åker vi. Va? Lovis. Lovis, Adam. Varsågod. Fint, Lovis. Vi sitter här. Ja. Sitter vi knä. Varsågod. Jag sitter vi knä. Jag sitter här. Ja. Det är ingen bra sitter. Vi kan sitta vi knä. Det gör vi så här. Nästa gång då. Va? Nästa gång jag sitter där. Det får vi se. Det kan jag väska det här så. Aj. På den här första bussturen på vår på ett sommarlag. Är det? Ja. Thank you.
Vilka då? Jag ser så klart på.